Det närmar sig premiär, Kevin. Har du börjat bli nervös? Inte så mycket. Känns mer som lite spänt i kroppen. Så mycket fram mot matchen. Lite spänt och lite nervös. Inte för mycket. På vilket sätt känner du att det här skiljer sig mot de andra matcherna som ni har spelat hittills? Det har ju varit några träningsmatcher, men ändå några tävlingsmatcher. Fast nu är det allsvenskan. Känns det att det är skillnad? Ja, mycket. Fokus på träning börjar bli mycket bättre. Och man känner stan liksom börjar bobbla lite igen. Så ja, det blir jättekul att komma igång. AIK är ett bra lag och har bra fans. Så det blir bra stämning på Borås Arena, så det ska bli jättekul. Nu har ju backlinjen varit lite varierad här under försäsongen och vi vet inte exakt hur den kommer se ut här. Hur mycket påverkar det ditt spel? Jag tycker att vi har väldigt, väldigt bra spelare och vi har många bra spelare i försvaret. Så lite rinna gör det, men det är inte så mycket. Jag gillar på, jag litar på alla spelare. Så ja, jag tror på att, ja, att det inte spelar någon roll om någon av de unga grupper kommer till att spela. Så det är bara att köra hårt. Det laget som springer ut på planen nu jämfört med det laget som sprang av planen när SM-guldet var bärgat, är det bättre eller sämre? Det är bättre, tycker jag. Då kan det här bli en spännande säsong. Det kan bli en jättespännande säsong. Men ja, vi får se. Det är inte bara oss, det handlar mycket om, ja, om många, många grejer. Så vi får jobba stenhårt i Elfsborg, så får vi se hur långt det räcker.